Edith Datto och Ravi V och allt vad det är liksom. Alltså. Ja. Vad är roligt. Eliminate all threats. Så de kör på fortfarande alltså. Pistol kill skulle jag ha ju. Fan! För i fittans, vad är det som händer nu? 05. Fin, fin start. 06. Vad fan? Ja, där. Nej. Det här är den löjligaste matchen jag har varit med om i mitt liv. Låt som en löjlig match. Ah, 09, Linus, vad fan är det som händer? Var fjärde gång jag spanar, spanar jag på deras sida, blir skjuten i ryggen och sen spanar jag tillbaka på min egen igen. Det är jättekonstigt. Sek, sju... Vad fan är det som händer? Det är en bra fråga. Nej! Okej, någon som vill något? Så är jag här. Sköter denna dörren här. Denna här. Alla som kommer in här, det sköter jag. Där igen. Ett. Nej. Hostile attack helicopter inbound. Jag vill då.
Ja då. Ja. Dubbelkill på slutet där. Ja, fan är jag. Det sköna är att jag dödar de här två fienderna. Det är en helt okillad AMAX. Lätt vet du. Ja, så vet du. Jag tror det var om man skulle ha 15 kills med ett okillad fienderna. Jag tror, vad börjar jag? 1-16, jag slutar 8-16 så jag ska väl inte... Ja, alltså det är nästan så jag borde spara den. Bara för att visa... Ja, jag gör det.